Pernilla Wahlgrens ärliga reaktion på kvinnans opassande sexkommentar om Christian Bauer. Pernilla Wahlgren visade tydligt vad hon tyckte om sexkommentaren om fästmannen Christian Bauer. Christian Bauer och Pernilla Wahlgren har flytt den svenska novemberkylan. Medan vi vanliga dödliga går runt och huttrar i minusgraderna, så lapar kärleksparet sol i Seychellerna utanför Afrikas kust. Det är otroligt fint här. Det är ett jättefint hotell och jättefint ordnat, har Pernilla sagt till Expressen. Pernilla Wahlgren reagerar på sexkommentar om Christian Bauer. Det finns mycket att göra på Seychellerna, men många väljer att ta en tur ut på havet tillsammans med en lokal guide. Så även Christian och Pernilla. Det finns skildrat i ett Instagram-inlägg som Pernilla la upp, där hon och Christian sitter på en motorbåt efter utövat värv. Underbar dag på sjön, då jag snorklade och ät CB Bauer dök med tuber. Jag fick dock lite panik när jag låg ute i havet och guppade, och vår snorkelguide plötsligt ropade shark. Shark! Jag tänkte nu är min sista stund kommen. Det visade sig dock vara en liten gullig haj, och guiden var bara superglad att vi fick se den. Eloge till Bauer också som efter 2 timmars dykskola med dykinstruktörer i pool på morgonen, sedan dök på 8 meters djup i havet, skriver Pernilla. Skämtet om Pernilla Wahlgren, skavsår på knäna. I kommentarsfältet hittar vi gott om glada tillrop, men också en riktig fräckis. Den kommer från tv-kändisen Jeanette Tunnelbanenettan Höglund. Nu blir det många skavsår lite här och där, inte bara på knäna ser fantastiskt ut, så fina ni är tillsammans, skriver Jeanette. Men alla som väntade sig bråk, scrollar vidare. Pernilla har svarat med 2 skratt-emojis. Pernilla är dessutom själv inte främmande för snuskiga skämt. Så här skrev hon i ett inlägg om Christian i juli 2021. Jag tror att han tycker att den här lilla tjejen tillfört en hel del skrattglädje i hans liv, sedan jag kom in i hans. Och han i mig, mitt menar jag.